Mång jo av honom, men det også mång som elsker sine avgjørende som han tog for nøkron åren sojane. Vi har skiftet kjøskap i håndballsøpe. Gesteren det lever av håndballen og just bryr av atter etter skia. Johanna Flertassen, velkommen. Så takk for det. Hvordan det å spille håndball 18 og steg i nesten et år? Ja, men det fantastiskt äntligen vi igång efter. Det var så jag tar först sitt utanför vattnet man är jag ungade vi skatter som så det var 4 år gammal nästan spelas på handboll. Så knappt jag vet jag provar så allvarliga skia och sitta utanför och hitta handboll utanför och inte minst är det vi att man tar man blir 18 år personer så man ska lära gänka, man ska lära renna, cykla allt det. Det är som att jag blir helt annorlunda och det var helt också att ta för men inte minst är jag last och så han går själva bara mentalt men är alltså fysiskt om kroppen och så vidare så det helt ska jag bruka det men det är helt fantastiskt glad för jag vet. Du sleit crossbandet för i februari 2016. Men kvärt var det som hände? Ja, men jag kommer ändå att göra en kontra som jag har gjort. Jag tog för och så knappt blir hesa för så jag gluja sin arn ska sätta av och så tar jag sätta av så i lentingen så fick när jag sin där för jag ser det gör så att ja crossbandet för i situationen där huxa inte jo alltså jag fick så under sin drilt och knäet har stångt det alltså jag fick så sträckta eller bakta men så 18 år när jag får motor så kommer ut av bunchen och lär att det går första på en hukta knän ta men så sport igen det går spela eller hur så vart att man adrenalin kickar in och man följer sjön men så de 18 när jag tog så följde man det var också knän som inte var som det skulle vara det är ohällt så ser det ofta vi så någon är och det är så att däckningar knä jag där short men jag mer värda bara ja min egna kroppar som hej för några färra och ta klara knä så stanna emot. Hur ser här visst det något månader in i ver till du börjar efter? Ja, men det blir ju så alldeles hardt. Så jag har prövat det här med skatter och det ja, så knappt så får man så allvarliga skia som kanske ett time som man sitter alla långt ute tar man för såna skia. Så jag prövat det att det blir så sunt alltså maten man ser handboll på ett annat mat än man ser utanför det man allt från att man kanske diston lägger man själv mest så maten som man kanske som allmänt beväger sig och så vidare. Allt det här man är man bättre tydligt hit efter att man utanför vattnet och kan man så säga att du har upp att bättre för nu till att du ösen har hört vi. Ja, men det vill jag säga alltså så nu ska komma igång efter så ordentligt men jag vill säga man är last också när om mig självan och alltså hur man kan pressa sig själv alltså också alltså inte det var doven för men jag följer hur jag tar arbetsinsatsen jag har haft nu så sista 8 månader till hur jag kan hålla vi lycka till jag utan Iva arbetar här en gjort ta var frisk det är som det kommer väl för en där man är skatter hur snägt arbete ska till för jag kommer efter och handbollsvården och så det till nästa som att jag brukar göra nu till att så jag har stora drömmar och det är så vi vill till det hardt arbete. Du lever som professionell handbollsspelare i BSV men hur ser en gerant stavar ut chatte? Ja, men det är ska man tänka att därför det så så vänner vi det Björn Bro Silkeborg så vi har 2 bojer som vi tränar så måndag och hösta är Björn Bro här plejer det som oftast det vara med den klan touche och så vänner vi till några timmar äta frukost och så vänner det efter stickvändning eller en tur på det var ju en halv 2 till 3 och så har vi fru annars så tränar vi så torsdag mycket där och fortsätter där i Silkeborg och tar det bara touch till. Det är en vändning vi touch till Leipzig. Vi Sean vi var så en vi där Peter Brestons vänner och han är och så glad för små detaljer så vi har ett video vet inte hur det går vikna men det är ju en pass av titta goda vi spelar en fälla som PSV till man ger allt samman man sticker vem samman den samman och det var så dejligt att hvis man kanske häver en tendens lite att ordentligt ha att han rätta hook på den och kanske inte alltid ett han som kan främst i stickvändning och så vidare men man är samman om pinchen så det blir allt mycket närmare och så det hade jag så dejligt och alltså jag vänjer kvant det och ja minimum 3 timmar och det är som så där så kör det utanför vattnet där så kan man nästan och passa på kroppen vi kastar och så vidare men det är vändning till cirka 3 timmar visst det minsta så 3 till 5 timmar cirka. Och vi spelade tog i natten som ungers först till Danmark och handbollsskola och det var kött att Flöjre fick gå in i uppför tog någon handbollstalent. Med annat
Ulrik Wilbeck som vi öll känna. Men du valde så att skifta kjølskap i håndbollshøpe. Hur tog du till avgörande? Ja, men det alltså för mig det är inte för några politik att göra eller några det är för att få utrådliga upplevelser och ta att det var i några samråd vid Karin Nilsen och Bridger som var vänner ta och vi fick veta att det kommer inte att vara några förstahandsled nästa åren och så samstundes fick så var det några danskar som som mätte i nivå till att vara vi här så valde jag att ta av och det har vi inte enkelt det jag har haft långt nu som 3 år gammal har vi inte så några upplevelser vid danska landslagen självt om det var det fler men det är jag så glad för det och som sagt det handlar om utråt och det är inte vi kjørskap eller politik att göra det handlar om utråt upplevelser och jag långt nu finns näck på sjur. Det är näck som halda att det är störst att du är danska landslagen. Men det är också en tej som älskar sig att du har tidigt ser avgörande att göra skifte till ett danskt landslag. Men skilt och tej som älskar sig att du är avgör? Självande, vi det är helt visst att gå. Vi skulle köra som meningar om allt och självande har man så junker att det inte är sån för det bästa för det första landslaget eller för mig och så vidare. Men alltså även när jag hugger som mig självan och är alltid rätt och alltså sjön det först kommer att se till det vilja och jag finner så en positivt att vita om avgörarna. Jag har ju jag läser sig själv som Nick var handbollscheck och så vidare. Jag har fått se ofta vem med för att skriva in jag här men alltså jag tror inte att ordentligt läsa det brukar du på det men det första som ett hos vi face to face det är öll så positivt och sjön det ska alltid vara till allt kunde alltid vara inne i näka så det är fint. Men om vi säger att du varst ungor efter det och skulle täcka som avgör och landslagsvirksam i förrjorden kort rättliga väl. Vänta du hejer tills du som avgör? Jag vet det är inte att säga alltså det vet jag inte som jag vill säga som det nu alltså jag långt som tror jag kan finna alla sitt by och spalt och 21 HM och kommit till Allsali och vunnit VM-suld HM-suld och så vidare så alltså jag finns ju också en på sjur till slut tror jag har spalt i danska landslagen och vanligt får jag fler upplevelser till hoppas ju på det är inte att säga nu men jag ska inte komma till landslagsvänner och så vidare så det är inte att säga men som det är nu så är jag så glad för det. Du har nämligen spalt nekvar O-landstister för danska landslaget och du har spalt omkring A-landstist. Men du har inte vunnit där fastplats av A-landslinjen än. Hva skal til för att vi färra sucha till som en fast med vår högra vunje? Nu har Hans Lundberg och Lasse Svans sitter tungt av platsen nu i nästan 20 år. Och det är två män som gänga skiftar som har toppskytte i Bundesligan och som vinner bästa liga så det är inte kapacitet på det är helt säkert men det här är kvart 35 och 33 nu så på ett annat touchpunkt så stäcker det nog så man må hoppa man kan ta över ta. Det går ju drömmen att komma vidare ända spel. Det är jag så stolt. Jag får göra för det inte där bäst och ett nå och vi vill nå det bästa. Tack för det.